Merci. Oh. Oh, jävlar. Rätt fin. Jävligt fin. Shit. Oj. En jättefin. Oklar storlek. 1,5-2 kilo får jag titta. Kolla in. Åh, fin. Nästan så det ser ut som en lax eller? Kanonfisk. Oh, den är fin, den är fin, den är fin. Jävla gött tugg. Det är stor alltså. Fy fan vad roligt.
die Hohe, wenn du hier. Nothing. Da war ja richtig getötet. Oi, oi, oi. Dann leg ich mich schon. Nice. Oh. Oh, yeah, nice and thin. Schön ist du. Müde. Ja, klar. Nu.
Jetzt. La Hook. Åh, vilken öring. Igen. Fy fan vad fin. Ja, den är stor. Riktigt fin. Jävlar! Där har vi 2 kilo hela dagen. Oh.